Vad gör han nu då? Aha. Varför går den inte sönd? Oh, vilken tur jag har. FV. Alltså. Där dog man skitmycket av också. Men alltså de här gubbarna. Och nu är det över hit. Vad ska jag nu då? Jag kan inte. Åh, vad tur. Bra kärp. Herregud. Tur har man. Men jag släppte ju. Nej. Ja, men hur lätt är det? Ja, det alltså, jag är så dålig. Jag är så dålig. Men ja, det. Ja, jag klickar ju. Alltså det är tråkigt att det ska vara såna här gubbar och skit också. ADFV. FVO. Dö nu bara då. Säkert en hel runda till. Så skjuta gärna. Kul att Kjell var sjuk. Ja, såklart. Jag är så död alltså. Uff. Jag borde ta skada. Tycker man. FV. Alltså det där. Okej. Moget. Åh, vad tråkigt att köra om det här igen. Äckliga gubbe. Okej, tredje gången gilt. Försöker hålla mina fingrar på rätt knappar, men jag har ju... Ja, bra. Alltså det där är ju så tråkigt. Men AD, jag klickar ju. FV. Yes, där var jag med. Där också äg. Åh, så. Yes.
vet jag ju allt. Nu kan jag ju inte förlora det här. Denna gången har jag vunnit. Dö bara. Nu måste han ju dö. Ja, äckliga, äckliga gubbar. Sheva, you don't have to do this. You can still back out. What about you? I've got a personal stake in this. A personal stake? Chris, look around. We should both get the hell out of here. I'm not here just for the mission. What are you talking about? A while back, I received some intel that my old partner was still alive. At first, I didn't know what to think. But when I saw the data file from Delta Team, I knew for sure. Jill is still alive. That woman in the data file? Are you even sure it's the same person? We were partners. I'm sure. Wait! Wait! You're not going alone. Nej, du för det. Chris, wait! I don't have much time. I have to find her. I'm going with you. These are my people that are dying here. Are you sure about this? A second ago, you were ready to cut and run. I can't just turn my back and walk away. There are no more orders from here on in. It's just us. We are partners. To the end. Now let's get moving. Oh, good lit. Copy that. Kör båt och grejer. Redan slut på kapitel 2-3. Ja. Det var ett ganska kort kapitel där. Men ja. We can view the machine file in the library. Ja. 13 minuter. Det är så tråkig. Vad heter det? Trollboss, det var helt sjukt alltså. Ja, ja, men tack för mig så hörs vi senare. Puss och kram.